Tjena grabbar! Vi är tillbaka med en ny DayZ-video med mig, Hasselnutten. Vi var inne och letade runt lite i Kamevåbo, jag och Robert hittade lite mat och sånt där för vi är inte jättegearade. Men då hittade vi en kille som har fastnat i ett hus och vi bestämde för att hjälpa honom. Too fat, man. Too fat. Ja. Yeah, I know. Efter lite tag så kommer den här killen ut från det här huset och vi bestämmer oss för att vara snälla mot dem. Vi ger dem mat och vi pratar lite och då frågar de oss vad vi ska. Och vi ska åt samma håll, vi ska alla till Elektro, så vi går tillsammans dit, alla fyra. Inte. Nej, men så where were you guys heading? I don't know really, we just logged in, so. Oh, okay. Probably Electro. Yeah, I was heading there too. Jag och Robert träffar alltså på två helt okända människor. Och lägg märke till att de har inget vapen och det har vi. Vi kan skjuta dem, vi kan döda dem, men vi gjorde inte det. Vi var snälla och gav dem mat. Och vi är just nu på väg mot Electro. Stick together or split up, I don't know. Yeah, it's gonna be hard to stick together here, so. Yeah. I guess you just try to loot as much as possible. And not die. Yeah, I would try to stick with you, but I'm not sure if that will work. All right, let's try the north like fire station first. Yeah. Jag går med min lilla freshborn army mot brandstationen. All right. Försöka cover här, men alltså det is very likely that this will not work. Yeah, man. Oh, yeah, vi... Ja, okej. Vi går in från... Ja. Put in your A case. AKM. AKM? Mm. På fire station? Nej. Just den. Jaha. My god. Vadå, är det mycket loot eller? Yeah. Oh, geez. Skitmycket eller? Yeah. Holy shit, there's a lot of loot here. A lot of shit loot though, but... Yeah. Nu mountain har en jävla free shot med röven just nu. At least to the comfort. Riktigt easy kill. Jag hjälper de här två freshbonsen att hitta mat i brandstationen, men tyvärr så hittar vi ingen föda alls. Så det vi gör då är att vi ger vår sista mat till dem så att de inte ska svälta ihjäl. Vi är två schyssta grabbar helt enkelt. I got some food for you guys, I'll drop it here. Ah, oh, thank you. Under den här tiden som vi hjälpte de här två okända personerna så hörde vi mycket gunshots i centrala Elektro. Så vi bestämmer oss för att kolla vad som händer helt enkelt. Jag tror det. All right, we're gonna continue into the city, so I'll see you there later. Yeah, I can give you some food. Oh shit, spelare, med pistol. Det var. Va? Är det spelare? Med gevär. Spelare med gevär. Träffa. Nice! Loot that bitch. Loot that bitch. Fan, sköt henne rakt i skallen. Get fucking. That's awesome! Fucking wrecked us. He's empty. Fuck. Alright. I have a blaze. Oh. She didn't have any ammo? Or what? Oh yeah, yeah. Yeah, nice, nice. Did you have any good gear? Yeah, just a blaze. Just a, she had a blaze. It worked. Jävla zombie. Hon bara fan dök upp rakt bakom oss alltså. Riktigt scary alltså. Hon bara fan var där. One second. Ja, shit alltså. Nu har han skott dock. Mm. What the fuck är zombie? Du borde lämna dem nu. Ja, det borde vi fan göra. Ah, my blaze is broke. Is it? Oh. I love fun too.
Oh, shit. Say hello, so do I. Out of bug. Alright guys, we're gonna go, so see you later, okay? Yeah, it's right. Have a good one. Yeah. Have a good one. A good one. Bye. Too. Fuck. It's gonna drop a little shots. Nej, nej, nej. Okej, okej, fuck. Jag har gett han till dig. Fan vad jag sköt henne, fan vad jag gjorde. Riktigt fucking räckt. Det är jätte tillräckligt nu. Alltså det är bättre att bara lämna dem nu så att de inte får några dumma idéer. Yeah. Hittills har den här DayZ-videon inte varit så konstig, eller hur mina vänner? Vi har hjälpt två helt okända personer med mat och vi har också dött en bandit som attackerade oss. Vi gav det ena vapnet till den freshbarnen som vi inte känner. Han har alltså ett vapen, en blaze med ammo. Och det jag säger när jag menar att hoppas de inte får några dumma idéer, jag hoppas inte att de tänker backstabba oss. Och ja, jag kan ju säga att den här videon inte är slut än och det börjar hända ganska konstiga saker här och nu. Hit, kom då. Kommer inte så. Det är det. Nej, det kommer inte, det kommer att spela. Det är de. Fan, de följer oss. Vänta, skydda mig nu. Nej, jag skyddar. Ska bara säga att han inte vill göra någon fuffa, sa han. Nej, jag ser inte han gör. Vad håller han på med? Det börjar bli lite konst nu. Jag vet. Han är där precis på andra sidan muren. Jag vill inte spela bugget, jag kan inte ta fram min shotgun. Nu har du den framme. Han kollar på oss där. Där är hans polare där nere. Hey dude. Guys, I'm going to disconnect here. Okay. My all guys are book. Alright. Efter det framme. Jag vet. Lite man inte får för fem spänn alltså. Jag ser inte dra vapen. Vad tar vägen nu? Han sprang dit mellan staketet. Vi chillar. Vi drar oss tillbaka alltså. Vänta, vi chillar. Jag ser vad som händer. Ser du vad jag är? Ja. Det känns att vi har ryggen jävligt bar här faktiskt. Jag vet inte om det här är bra att stanna här alltså. Han är inne i huset där. Kolla mot oss. Ja. Gröna huset. Han sa att han skulle logga. Han är inne i gröna huset. Var han med orange igen va? Ja, det var han sa att han... Nu kommer han. Han är vapendraget. Ofta. Han letar efter oss, han letar efter gömde. Nu tar vi honom när han kommer. Nej, han springer upp. Han letar efter oss. Tror du det? Ja. Is there something? Hey, it's me! Död. Han attackerar oss. Ja. Vapendraget kommer till. Var? En annan kille står där nere. I gröna huset. Zombie på det. Han sa ju inte smidigt. Jag visste att det var han. Kommer killen runt. Han flankar. Spring, bort. Vi måste därifrån. Det är hans polare. Var ska du springa? Uppåt, följ mig. Följ. Vänta, jag får ner yxa. Så. Var ska du springa? Följ mig här bara. Rakt framåt. Över fältet rakt eller? Ja, vi måste. Vi blir flankade annars. Den gröna killen satt längre ner. Fucking faggots, vi gav dem mat och allting. Så måste de ändå försöka. Ja, jag såg att han försökte. Han hade vapendraget, leta efter oss. Den andra killen flankar runt. Akta nu, jag ska kolla nu när han kommer bakom ryggen på oss. Då ska jag säga till när du ska bara springa zigzag. Han tar upp den där blazen alltså. Ja, det får han gärna göra. Fan, vilka faggots. Herman friendly, ja. Nej. Ja, de försökte. De försökte betrayal där, vår köttmur. Bra. Nu får vi lite avstånd nu. Jag såg att hans polare flanka. Jag såg också. Och innan vi pratade på teamspeaken så hörde jag att någon annan pratade i bakgrunden på hans teamspeak. Du vet, sånt där eko du vet, som man har när man... Jo, jag vet. Han också pratar. Nu kommer någon där. Va? Bakos. Ja, det är zombie väl? Ja, det är zombie. Okej, lock and load och så sätter vi oss här nu och väntar. I skogen. Gå upp lite mer höjd. Ja. Sätter in lite defensive positions här nu och följer gärna oss då. Så gör vi komat av honom. Här är ett bra ställe att ligga. Jag ser han fan inte oss. Omöjligt att se oss. Kullen.
Det är jävligt bra ställe faktiskt. Här kan inte. Zombien kommer ju komma upp här alltså. Det är bäst jag tar zombien. Mm. Kommer han hit zombien? Mm, nej. Verkar inte som det. Alltså jag har lovat den där killen försökt attackera. Ja, ja. Eller hur? Ja, ja, han hade ju vapnet draget. Ja. Det är fullt hugg. Ja, och hans polare flankar undersidan. Ja, det kommer han... varsin sida. Det är väldigt convenient att det kommer en annan kille exakt samtidigt. Mm. Nu kommer zombien. Var? Därifrån vi kom. Ser jag inte. Jag ser. Sätt dig i position så du kan täcka mig när jag kommer fram. Om man följer oss. Zombie står still nu. Fuck. Nu kommer han igen. Eller? Spela, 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 spela! Var? Spela framför oss! Dra vapen! Ja. Fucking faggot! Ja, det, my det var God, han följde det var oss! Det var dem, det var dem. God, oh my god, han följde oss hela vägen. Vilken jävla faggot. Oh my god, han körde fan ta oss. Han följde oss hela vägen. Vi förberedde, fan vad boss vi är. Fan vad gett wrecked. Oh vad wrecked. Fucking wrecked, vad är hans kropp? Den får ner, den gick ner. Okej, okay, täck mig, så ligg kvar. Vänta, alltså jag gick upp. Nej, du måste täcka, ligg kvar. Vänta, jag måste ladda om. Den gröna killen kommer efter mig med också huggit vapen. Ja. My god! You fucking got wrecked! Vad heter han? Douchebags. Check pose. Unknown identity. You kill me. Oh, repeater. Oh, ja, 30 skott. The repeater? Nej, det är shotgun. Jag kan inte ta det. My fucking god, han var rakt framför oss också. Epipen. Alltså, en massa bra grejer, men jag kan inte ta det. Var är du? Jag är nere hans kropp. Jävla dumb fuck. Ja, faktiskt. Jävla dumb fucking fuck. Vad riktade de blev? Vi bara ger han mat, hjälper dem, försvarar dem. Och de ger dem ett, får de till och med fixat vapen till dem. Och första chansen han får är att han går runt backstab oss och bara och ska jag bara logga ut och ställa mig här. Så han kan typ spionera åt sin polare. Mm. Mm. Och sen okej, okay, så bara backar vi. Alltså, jag visste ju redan då. Alltså, vi gick bak och satt oss och bara väntade på det. Ja, 2 minuter sen så kommer han runt och letar efter oss. Och fan var rakt framför oss också. Och hans polare går andra hållet runt. Vi skjuter det killen sticker. Det finns en kvar än. Ja, men han gröna var nog oskyldig. Alltså inte de två kände varandra. Om jag ser den gröna nu, bakom mig här någonstans. Alltså de hade lite hotfulla... Det kändes konstant att de försökte kolla på en chans att typ backstabba. Ja. Alltså my god, så jävla rikt. Ja, faktiskt. Men det här är lite tur att han kom precis framför oss också. Ja. Fan att han inte såg oss där. Vi la oss jävligt bra till. Mm, faktiskt. Ja då. Rikt. Där på. Oh! Oh, helvete. Satan. Ja, snyggt. Damn. Det är så nära. Aldrig helvete. Mitt lag. Oh my god. Fucking way. Dragon Ball. Good job!